debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi börjar med miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiets svar på interpellation 10 av Sofia Westergren, Moderaterna, angående övergödningsutredningen och hästhållningen. Ordet går först till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Fru talman. Sofia Westergren har frågat mig hur jag ämnar verka för att bilaga 4 i betänkandet från övergödningsutredningen inte ska gå vidare som underlag till fortsatt utredning och riskera att slå undan benen för svenska hästägare. Övergödningen är ett stort problem i många sjöar, kustvatten och i Östersjön. Och det är nödvändigt att de åtgärder som gör mest nytta och har störst effekt ska genomföras. De svenska kusterna ska vara platser där som vi är stolta över och våra hav ska vara fulla med liv. Övergödningsutredningen riktar inte in sig specifikt på hästnäringen utan rör flera sektorer och föreslår många olika åtgärder för att minska övergödningen av kustvatten, sjöar och vattendrag. Utan att i detalj föregå den fortsatta behandlingen av utredningens betänkande så ser jag generellt positivt på det förbättringsarbete som pågår inom hästnäringen och på att det tas fram information och råd som kan hjälpa verksamheter i hästbranschen i sitt miljöarbete. Regeringen har inte föreslagit och planerar inte gå fram med de råd eller de exempel som utredningen ger för hästnäringen i bilaga 4. Jag vill också framhålla att jag ser positivt på den svenska hästnäringen, vilken bidrar till såväl människors välmående som till en levande landsbygd. Hästen har en viktig betydelse på många olika områden där betade marker och naturupplevelser är delar av nyttan. Hästgårdar bidrar till att upprätthålla viktiga miljö- och naturvärden liksom samhällsnytta med rehab, fritid, turism, arbetsträning och mycket, mycket mer. Utredningen kommer inte med några förslag till regler eller lagstiftning. Deras förslag är att Jordbruksverket ska få i uppdrag att i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet ta fram underlag till nya bestämmelser om miljöhänsyn för hästhållare. Övergödningsutredningen lämnade sitt betänkande Stärkt lokalt åtgärdsarbete att nå målet Ingen övergödning i februari 2020. Utredningens betänkande har varit ute på remiss till den 31 augusti 2020 och fortsatt beredning av betänkandet och remissvaren sker nu i Regeringskansliet. Tack, fru talman. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, tackar miljö- och klimatminister Isabella Lövin för svaret. Håller med minister om att det är ett problem med övergödning och framförallt i Östersjön. Sverige är ett avlångt land och min valkrets ligger runt Göteborg på västkusten och våra vatten mynnar inte ut i ett hav med samma problematik som Östersjön. Med det sagt så behöver bestämmelserna vara anpassade för att se olika ut i landet. Jag ger ett exempel i verkligheten. Ridskolan i Stenungsund där jag kommer ifrån går hästarna och betar längs strandkanten. Marken har varit betad i upp mot 100 år tidigare utav nötdjur. Betandet och trampandet av djur har skapat en artrik mark som blivit klassad som särskilt bevarandevärd. Hästar går endast där under sommarhalvåret när växter tar hand om den näringen som hästarna ger. I utredningen saknas nyanser och vilja att se skillnader. Utredningen upplevs klumpig och fyrkantig av hästfolket. Det kändes som att utredningen ville slå undan benen för svensk hästhållning genom att lyfta exempel från bilaga 4, som att endast 2 hästar per hektar, att hästhagen är utkänt efter 10 år, att hästar då inte får beta vid vattendrag. Tacka ministern för informationen om att regeringen inte planerar att gå fram med det råd eller det exempel som utredningen ger hästnäringen i bilaga 4. Varmt tack för det. I ministerns svar står dess förslag är att Jordbruksverket ska få i uppdrag att i samarbete med Sveriges lantbruksuniversitet ta fram underlag till nya bestämmelser om miljöhänsyn för hästhållare.
Jag håller med minister om att det behövs mer underlag. Idag saknas ett sammanhållet underlag. Fler studier behöver göras. Men det känns hårt att redan nu se behovet att gå fram med nya bestämmelser för hästhållare. Utredningen har inte på ett trovärdigt och faktabaserat sätt presenterat att det finns behov att införa en särskild reglering för hästhållare. Fru talman, undrar om ministern förstår den kritik utredningen fick ifrån hästhållare i Sverige? Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack fru talman. Tack Sofia Westergren för de här frågorna. Och jag vill börja med att återigen understryka att regeringen ser mycket positivt på den svenska hästnäringen. Den bidrar till arbetstillfällen, till möjlighet till rekreation, till kontakt med djur och den biologiska mångfalden som främjas. Inte minst många flickor och kvinnor är ju också väldigt engagerade i hästnäringen, och det är någonting som absolut bidrar till levande landsbygd och mycket väl mående i vårt land. Jag hade själv häst när jag var yngre och vet precis hur viktigt det är för både levande landsbygd och för fritidssysselsättning och en social samvaro för väldigt, väldigt många, inte minst ungdomar. Och därför så råder det inget som helst tvivel om att regeringen ser mycket positivt och vill värna hästnäringen. Den här utredningen som lades, vill jag verkligen understryka, den behandlade övergödningen i stort och inte bara hästnäringen. Utan här finns väldigt många förslag som är inriktade på allt ifrån enskilda avlopp till jordbruket, skogsbruket och så vidare. Och det vore ju underligt att helt undanta hästnäringen. Det är trots allt så att vi har, och det är glädjande, vi har väldigt många hästar i vårt land. Vi har till och med fler hästar än vad vi har kor. Och det är ju också någonting som gör att det är en betydande övergödningstillförsel eller en fosfortillförsel ifrån gödseln ifrån hästar. Och det kan man inte underskatta. Det beräknas, det finns 355 000 hästar idag. Det är något fler än vad det finns mjölkkor. De här hästarna producerar cirka 2,9 miljoner ton gödsel. Och hur hästarna sköts och hur gödseln hanteras är viktigt för att undvika negativ miljöpåverkan. Och det, jag tycker att det är olyckligt i debatten att det har skapats en känsla av att man vill slå undan benen för hästnäringen. Det tror jag inte är utredarens avsikt, och det är definitivt inte regeringens avsikt. Utan vi tittar ju noga nu på remissvaren. Och jag kan också konstatera till exempel ifrån Svenska Ridsportförbundet så efterlyser man ökad rådgivning. Det verkar finnas också en samsyn om att det finns ett kunskapsunderskott kring hur man faktiskt kan minska effekterna utav hästgödsel och att det inte ska rinna ut i sjöar och vattendrag. Jag vet också att hästmänniskor är ju i allra högsta grad människor som älskar naturen, och det finns ju ingen som vill se övergödda igenvuxna sjöar eller algblomning i Östersjön. Så vad vi behöver göra framförallt är ju att titta med öppna ögon på den här frågan och hur man kan minska övergödningseffekterna även ifrån hästnäringen. Den ska ju inte undantas givetvis. Man räknar från SLU:s sida att genom att halvera läckaget från hästhagarna skulle kunna minska fosforbelastningen på Östersjön med 20 ton. Och gör man inte det från hästnäringen skulle man göra det från någon annanstans, till exempel inom jordbruket eller reningsverket. Det får också en väldigt hög kostnad. Så 20 ton, det är ungefär 10% av Sveriges fosforbelastning av Östersjön. Så det är inte en oviktig tillförsel, det vill jag verkligen understryka. Och därför är det också viktigt att vi fortsätter kunna titta på den här frågan. Tack så mycket. Tack så mycket, Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan inte låta bli att bara notera att du tog upp relationerna mellan mjölkkor och hästar, och den är korrekt. Sen undrar jag varför man
väljer mjölkkor och inte nötdjur som ett sammanhållet djurslag, utan bara väljer hondjuren utav nötdjuren, för då får vi en annan relation. Men det i sig spelar ju ingen roll. Hästar är en del av Sveriges lantbruk, och det ska ju så vara. Vill ta upp utredningen som då ligger till grund för bilaga 4 och som togs upp vid mötet med Håkan Wåhlstedt och hans medarbetare där jag deltog. Utredningarna är gjorda på avgränsande geografiska områden vid enskilda tillfällen, och som dessutom skiljer sig resultaten från studierna kraftigt åt. I mötet med utredaren Håkan Wåhlstedt och två av hans medarbetare så vidhålls påståendet om behovet att hagar är utkänt efter 10 års användare, vilket jag inte anser stämma. Läsningen av övergödningsutredningen gjorde mig frustrerad, och efter mötet med Håkan Wåhlstedt och dennes medarbetare så blev jag upprörd. Det finns genomförda undersökningar, Jordbruksverket 2018, SVRF 2020, som visar att hantering av hästgödsel på gårdsnivå i hästnäringen fungerar väl. Som ovan nämns ifrågasätts underlag kring övergödningsproblematikens nivåer kopplat till häst. Och utan ett korrekt underlag är det inte rimligt att föreslå bestämmelser eller lagstiftning. Det måste råda en proportionalitet mellan problem och åtgärd. Och utan konkreta underlag för hästarnas miljöpåverkan riskerar man att införa krav på verkningslösa åtgärder. Utredaren har inte tagit i beaktning den breda samhällsnytta som hästnäringen skapar. Men jag är glad att ministern tar upp det här i vårt samtal. Och det som utredningen också kommer fram till är att gödseln har ett kvittningsproblem, för att hästar ofta lever lite mer stadsnära. Jordbruken finns lite mer utåt landet. Men det finns undersökningar och studier som visar att 90% ändå utav hästhållarnas hästas gödsel ändå kommer ut till jordbrukarnas åkermark och tas om hand där. Och jag tänker att det kan finnas en mismatch helt enkelt, där utredningen inte tar fram att även att hästarna inte bor på en jordbruksmark, så kommer ändå gödseln jordbruksmarken till del. Vilket är nytta för oss alla att ta hand om en näringsrik hästgödsel. Som med det sagt är en tillgång istället för en övergödningsproblematik om det hanteras rätt. Så jag håller med ministern om det. Med anledning av detta vill jag fråga miljö- och klimatministern om ministern kan se att med utredning och ytterligare remissrunda behövs innan man landar in att det behövs mer bestämmelser och lagstiftning för hästhållning nu som ett första steg. Att vi heller kan informera, utveckla bra system där man kan ta hand om hästgödseln. För det tror jag egentligen vi alla vill. Tack så mycket. Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, fru talman. Tack, Sofia Westergren, ännu en gång. Jag vill ju först och främst understryka att det som övergödningsutredningen föreslår, och återigen upprepa att den här utredningen handlar ju inte främst om hästnäringen utan om övergödningen i stort. Så utredningens konkreta förslag är inte de förslagen som finns i den här bilagan, utan förslaget är att regeringen ska ge Jordbruksverket i uppdrag att i samarbete med SLU ta fram underlag till nya bestämmelser om miljöhänsyn för hästägare. Och bilagan är också tyvärr delvis felciterad i Sofia Westergrens interpellationsfråga. För det står inte till exempel att en hage endast får användas i 10 år och bara till 2 eller 3 hästar per hektar, utan det som betänkandets bilaga då skriver är att en mark inte bör användas som hästhage, inte att den ska inte. Och man understryker också att hästtätheten som en hage tål beror i hög grad på platsspecifika förutsättningar. Och Sofia Westergren nämnde ju själv att det finns olika förutsättningar, kanske på västkusten, östkusten, i Norrlands inland och så vidare. Och att det finns områden som har särskild övergödningsproblematik, och det tycker jag nog att det också understryks genom den här formuleringen, platsspecifika förutsättningar såsom markförhållanden, dränering och utnyttjandegrad.
hur länge en hästhage har stått är lämpligt, så beror det även på markförhållanden, och belastning är någonting ytterligare som understryks. Och att även att miljöinspektörer bör göra platsspecifika bedömningar och så vidare. Men som sagt, allt det här är ju en bilaga, och det är inte bilagan som egentligen är förslag till beslut, utan förslaget till beslut ifrån utredaren är att Jordbruksverket i samarbete med SLU uppdrar att ta fram underlag. Och det här är ju någonting som regeringen nu just nu tittar på. Vi har fått in en mängd remissvar från våra myndigheter, men också från Ridsportförbundet och LRF med flera. Och det här är ju någonting som vi tittar väldigt noga på just nu. Och jag noterar ju också att det finns flera bra initiativ kring rådgivning. Greppa näringen har ju den här rådgivningen, särskilt till hästar, men den riktar sig till de som har fler än 15 hästar. Det finns en konkurrens här inom Greppa näringen om man ska, ja, man behöver gå ut till rådgivning brett till lantbruket kring övergödning, så det handlar inte bara om hästar. Och det gör sannolikt att man når ut till ett mycket begränsat antal hästägare. Och jag menar nog, och det är flera utav remissvaren som också säger det, att det finns en kunskapsbrist hos hästägare som det kan inte bara lösas genom lagstiftning eller initiativ, utan man behöver nog gå fram lite mer systematiskt med att faktiskt upplysa om, ja, läckage från hästhagar exempelvis, att man behöver ha en vegetation som kan suga upp de övergödande ämnena. Och har man väldigt leriga hagar, ja, då sköljs ju de här övergödande ämnena ut i närmsta dike och hamnar så småningom i ett vattendrag eller i en sjö. Det är en basal kunskap som man behöver också få förståelse för, samt hur många hästar och hur stor den sammanlagda belastningen kan bli. Och där behöver vi titta närmare på de remissvaren. Mycket. Tack för det. Sofia Westergren, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Ja. Jag vill tacka Isabella Lövin, fru talman. Jag vill tacka Isabella Lövin för svaren. Och jag tror att vi har en samsyn i att vi vill miljön och naturen gott. Och att vi står upp för svensk ridsport. Och jag kan också se att alla behöver dra sitt strå till stacken. Det handlar kanske inte om man har 15 hästar eller 2 hästar, utan det handlar om vad marken klarar av. Och då tycker jag vi ska inkludera alla hästar. Det handlar ju inte om man har det i en aktiebolag, utan det handlar ju om den övergödningen som då rinner iväg helt enkelt. Sen undrar jag om ministern ändå kan se att det som jag tror Häst-Sverige slog bakut på, det är att rubriken i bilaga 4 har en olycklig rubriksättning. Det står underlag till förordning om miljöhänsyn vid hästhållning. Jag förstår att ministern har ju redan sagt att man inte avser gå vidare med bilaga 4, och det ligger ju inte heller som förslag till beslut. Men bara som en klargörande. Så att jag är hoppfull om att i ett samtal komma fram till att mer studier behöver göras, att vi har en samsyn kring en problematik kring hästhållning, att det kan finnas för att vi ska få så bra natur och miljö som möjligt. Men jag vill ändå nämna att lagstiftning kanske inte alltid är det verkningssamma, eller heller inte bestämmelser, utan vi ska komma ut med riktlinjer och förslag för en bättre miljö för oss alla. Tackar så mycket. Tack så mycket, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Slutanförande, varsågod. Tack fru talman, och tack Sofia Westergren för de avslutande orden. Jag välkomnar att ledamoten också understryker att vi vill samma sak med att skydda vår natur, och att det finns också risker för att läckage från hästnäringen kan bidra till övergödning. Där behöver vi vara gemensamma. Ha en gemensam syn, och att alla behöver dra sitt strå till stacken, och det
instämmer regeringen också givetvis i. Men att vi behöver göra de här åtgärderna på bästa, mest effektiva sätt. Och att det är viktigt också att man har en ökad kunskap om frågorna så att de åtgärder man gör också är väl avvägda mot vad som är rimligt. Och då kan det ju vara så att det finns olika områden som har olika typer av övergödningsproblematik. Men som sagt var, regeringen tittar ju nu på remissvaren. Det har kommit in många. En sak som lyfts från många håll är ju också det här med behovet av mer kunskap, att det finns kunskapsbrist hos hästägare och att det också kan behövas mer rådgivning, vilket jag ser som väldigt viktigt. Och att kunna nyttja den här också resursen bättre. Fosforbelastningen i Östersjön är ju inte bra, men nu har vi också fosfor som idag bryts i gruvor, exempelvis i Västsahara, som ju är ett väldigt ohållbart sätt att utvinna fosfor när vi nu har det naturligt i kretsloppet. Där kan man ju också förstås bättre nyttja den här resursen, och det är den inriktningen som regeringen har. Tack för tack så mycket för det, och därmed var debatten med anledning av interpellationen.